allihopa och välkomna till en ny vlogg. Alltså jag tänkte att jag skulle starta vloggen tidigare, men det blåste så mycket ute så att det lät så himla mycket så jag kunde inte. Men jag startar vloggen nu. Klockan är 8:30 på morgonen och jag är faktiskt på Rapunzel. Men jag är själv. Det är ingen mer här än jag och Daisy. Vi är de enda kunderna så att säga på salongen. Och idag ska jag fixa håret. Jag har precis tagit ut min hårförtjockning. Hur som helst, det är jag här idag. Och den här delen är i samarbete med Rapunzel och så vidare också. Jag har ju samarbetat med dem, vad är det, 5 år eller någonting. Jag är så glad för det här samarbetet för att jag älskar Rapunzel. Och idag så ska vi inte färga så mycket på håret. Hej. Hej. Nej men, var det någon? Ja, det var någon som kom. Men du får gå och säga hej. Men idag i alla fall, Nathalie ska lägga i en liten så här bottenfärg här så att jag blir lite mörkare än mitt eget hår. För jag är blond i mig själv så att jag ska bli lite mörkare här. Och sen längderna ska vi låta vara blonda. Hej Nathalie! Hej! Smyger upp ett hand. Jag sa precis vad vi skulle göra. Att vi skulle lägga en liten bottenfärg, eller hur? Mm. Och sen bara så här typ lägga en kallnyansering i mitt eget. Ja. Yeah. Det var så fräscht ändå så behöver inte göra så mycket mer. Nej, och sen vill jag ju inte, jag vill ju som sagt att det här där jag har gått av mitt hår lite grann ska växa ut. Så det ska vi göra idag och sen sätta i en ny hårförtjockning och typ lite förlängning den här gången. Så att det blir lite längre än vad jag haft på senaste. Så det ska bli fan. Every night I'm going on the grid texting back, I want you. Hit you up, I'm on the other side. I miss you, miss you. Take you off, I came here way too strong. Cannot keep it low key. Got me drugged, your pheromones hit the roof. Auto, your taste. It's really a bad reception out there. Where you heading? Why ain't gravity pulling you in closer to me? Where you at? Nu har vi färgat håret, eller vi har inte färgat hela håret utan vi har lagt en mörkare färg i botten för att jag tycker att det är snyggt när det är mörkt och sen blir ljusare så att det liksom blir typ lite mer djup i håret så att det inte bara är blond hela vägen. Och sen så har vi lagt en kall nyansering bara i längderna för att det ska bli lite kallare. Och nu är jag bara ute här med Daisy så att hon ska få kissa emellan allting och Nathalie är och plockar fram min hårförtjockning, hårförlängning. Jag tänkte faktiskt att jag inte bara ska förtjocka håret den här gången utan jag ska sätta i en liten förlängning så att nu är mitt eget hår, ja, hit och jag tänkte kanske ha dit. Så att det är fortfarande inte jättelångt men längre än vad jag har i alla fall. Jag tyckte det kan bli lite bra nu på sommaren. Men Daisy, har du kissat? Har du kissat nu? Ja, hon har kissat nu så nu kan vi gå in och sätta i hårförlängningen. Typ dit. Så mycket, 10 cm plus blev det. Och jag tycker det blev jättefint, det känns dock väldigt ovant. Alltså för att nu känns det typ långt. Även om det här är kortare än vad jag hade innan jag blev korthårig. Tycker i alla fall det blev skitfint. Och sen utöver håret så tog jag faktiskt med mig lite Gott och blandat hem. Det här använder jag alltid. Jag använder alltid deras Color and Shine shampoo och balsam. Och även den samma serie treatment som är en hårinpackning och sen tog jag även lite sån här tejp så att jag kan tejpa om håret själv om de skulle typ lossna för att jag ska åka utomlands nu och bada havet och sånt och då kan tejpen så här lossa lite men det är jätteenkelt att tejpa om själv. Och nu faktiskt är jag på väg till Admiral, alltså rent spontant, jag har inget möte bokat eller någonting. Men det är ett affiliate-nätverk som jag jobbar med, alltså med bloggen och sådär. Om jag länkar vissa produkter från, använder jag deras länkar, sådana här reklamlänkar. Men jag jobbade ju faktiskt där förut, jag jobbade där deltid hela hösten. Och alltså de är så mysiga, så jag tänkte nu när jag har lite tid över
så går jag dit och snackar lite med dem och hänger lite på kontoret och bara myspratar. Och ja, ni får hänga med. Vi får se om jag filmar någonting där inne eller inte. Men nu vet ni i alla fall att det är dit jag ska. Hörrni, det har gått ett bra tag sedan vi hördes sist. Jag var inne på Adderall och jag var där en stund. Jag var där typ en timme. Det var jättetrevligt att bara sitta och prata med dem. Alltså det var inget möte eller så, utan bara för att säga catch up och bara hej, jag saknar er mina gamla kollegor. Vad kul att se er igen. Hur går livet? Vad sker? Det var jättemysigt. Och sen därefter så gick jag till en butik. Ni såg att jag var inne i en skobutik och köpte ett par skor. Jättefina. Jag har kikat ut dem sen innan för jag har ett par i en annan färg, så jag ville ha en till. Och jag ska visa det sen. Men sen åkte jag bara hem och jag var så här. Jag vet inte, jag var bara jättetrött. Så att jag var tvungen. Oj, herregud. Nu välter jag alla cyklar. Vänta en sekund. Så, jag har ställt det på en cykel. Jag är inne i cykelförrådet nu. För att jag tänkte att jag skulle cykla och möta gäster på jobbet. För att jag har varit så trött, så jag var igen och vilat. Och nu ska jag gå ut igen. Och det regnar, så jag har tagit på mig en hoodie och regnjacka. Tänk att alla som är som ska och cykla och möta honom i regnet. Men jag tycker typ det är lite kul att cykla nu, för jag har en ny cykel kvar. Det är en för Daisy. Daisy, jag sa precis till vloggen att vi har en ny cykelkorg. Den tycker du är kul att åka. Titta vad smidigt, det är som en liten kudde där i som Daisy kan sitta på. Och sen så stänger man bara locket så att hon inte åker ut. Och så spänner man igen här. Så sitter hon bara där. Vad skönt. Hörrni, ursäkta att det blev så knackigt där. Alltså att jag först var i källaren och sa typ så här, nu tar jag min cykel. Sen tappade jag en cykel och var tvungen att flytta er. Började prata om cykelkorgen. Och sen bara avslutade jag. För alltså, det ekade så mycket där i. Så jag bara, nej, ni kommer bara störa er. Men nu är jag faktiskt ute på cykeln. Och det ser jag här i korgen. Hon älskar att åka korgen. Men alltså, om inte jag får flickvänspriset nu, när jag har lastat cykeln med hunden, tagit på mig regnjackan och väljer att cykla 5 kilometer dit och 5 kilometer hem, alltså 1 mil i regnet, för att min pojkvän inte ska behöva gå hem i regnet själv, så vet jag inte. Så vet jag inte vad faktiskt. Men alltså på riktigt, jag är inte bra på att cykla med en hand. Och jag vågar inte göra det för jag har ingen hjälm på mig, vilket är dumt. Och jag har ju en skatt i cykelkorgen. Har du det bra? Ja, hon fryser så hon skakar. Alltså det regnar verkligen, det syns inte på kameran så det verkligen regnar. Så jag ska lägga ner er innan kameran går sönder. Cykla snabbt och hämta Jesper. Det här var inte kul. Och jag ångrar lite att jag faktiskt gick ut. Om jag ska vara ärlig. Men... jag ville vara snäll, okej. Hej! Hej! Det trodde du inte, va? Vad gör ni här? Kolla, vi ville vara snälla, du är så jätteglöd. Åh, lillvännen. Men alltså, och jag du? Ville så gärna att du skulle få sällskap. Så tänkte, inte du blev ledsen tänkte, av regnet. Jag tänkte precis ringa dig. Alltså Jesper gick så här med paraplyt och tittade inte på mig en sekund, för han tänkte inte att jag skulle cykla i regnet och möta. Så han bara, så jag plingade på klockan och jag bara, hallå! Och då såg du mig. Så ser jag en galning i en kamouflerad regnjacka och orange luva. Jag tänkte nu blir jag rånad alltså. Det är bara jag och Daisy. Men titta Daisy, hon är helt blöd. Det är jättekallt. Kolla om hon vill charge mot den där fågeln. Som rotar i... Men Daisy är duktig, hon vet att man inte får gå ur korgen. Det är jättebra. För er som undrar så är faktiskt den här korgen är från tinybuddy.se. Jag gjorde ett samarbete med dem för ett tag sedan. Frågade om jag kunde få en sån här korg, för jag tycker de var så himla smidiga. Och den är skitbra, så att jag länkar den i profilen. Eller i beskrivningen, eller? Alltså, jag länkar cykelkorgen i beskrivningen. Daisy! Det är jättefint. Men Daisy fryser i regnet, så nu måste vi faktiskt gå hem. Nu måste vi gå hem! Tänkte du, jag ledde cykeln i skogen bara för att inte vi skulle missa dig. Ja, det är bra alltså. Okej, Daisy. Stanna. Hon är så blöt. Får jag se? Daisy, stanna här. Inte gå in när du är så blöt. Lilla hjärtat, jag måste köpa en regnjacka till dig. Jag måste duscha nu. Hon är jättekall. Ska du få en dusch? Ja, jag har köpt nya skor. Jag ska visa dem till er också. Det är såna jag har, de beige. Ja.
Men jag ville ha svarta också. Schysst, den var supersnygga. I'm gonna show you soon, vi ska bara ta in den här lilla donnan. Vi kan ta in den här lilla blöta. Blöt hund, det är inte någonting som typ. Så där, nu är jag inne och jag har fått ha med regnjackan och Jesper är inne med Daisy i duschen. Och skorna jag har köpt, det är de här skorna, jag har haft dem på några bilder om ni följer mig på Instagram så har ni nog sett det. Och de här skorna är så sköna, alltså det här, alltså de är sjukt snygga, alltså så här vardags, sandalett, klack, kileklack. Men de är också väldigt sköna att gå i, det är typ de skönaste jag har. Så att då ville jag ha svarta också. Så jag köpte likadana, fast svarta, och de här är från Din Sko och det här är liksom fejkläder, plast. Plastskor, så att tänkte att det skulle jag ha i varje färg så blir det helt perfekt. Jag är jättenöjd, jag ska se vad de kostar dessutom. Din Sko Eco och kostar så mycket som 399 kronor, vilket är väldigt prisvärt för ett par skor tycker jag. Jesper, är du naken? Är du naken? Åh oh, nej, han är naken. Jag tänkte ni skulle få se när Daisy duschar. Jag ska försöka att inte filma hans snopp, okej? Okay? Vad får jag på? Vad skönt, Daisy. Vad skönt. Åh, oh, hon är jättemysig. Ska vi torka dig, lilla hjärta? Ska du få bli torkad? Oj, eller ska du springa? Inte skvätta. Gör era hundar också så här. Jag tycker hon är så rolig. När hon har duschat så måste hon alltid gnida sig på allt. Hon kommer springa till sängen alldeles snart och gnida sig där också. Är jag helt 100% säker. Nu sprang hon till sängen, jag sa ju det. Nu ska hon gnida sig här också. Kan du gnida dig här också? Åh, oh, vad skönt. Oj, vad skönt. Ja, där ska jag sova sen. Nu kommer min kudde bli jättelätt. Oj, vad skönt. Oj, vad skönt. Oj, oj, oj. Jag har varit och hämtat värmekudde så nu ska jag värma den till henne så hon kan få lite värme. För det är faktiskt ganska kallt nu när det regnar så himla mycket. Och då tycker Daisy att det är jätteskönt med sån här. Klockan är 8 på kvällen nu. Daisy är torr. Vad gör du? Va? Tömmer diskmaskinen. Ja. Oh. Och jag har precis värmt mat. Igår gjorde jag thai till oss två. Och det har blivit så här rester över så att jag värmer bara den i mikron till oss två. Vi får varsin liten skål här. Så att det är, ja, jag vet inte vad det ser ut som nu, men det är ris och så är det en massa grönsaker och kokosmjölk och kryddor och allt det där. Som vi ska käka till middag nu. Och sen ska vi faktiskt bara titta på film och ha myskväll för Jesper är ledig imorgon. Så idag har vi som en fredag typ. Verkligen. Fast det inte är fredag. Och förbereda för imorgon. Ja, för imorgon ska vi gå till landet, till Oskar och Ines landställe och fira midsommar. Det kommer bli jättemysigt. Mycket. Jag har ju faktiskt filmat typ de senaste midsommarna som har varit, men jag tror inte jag ska göra det i år. För vi ska vara, ja, vi, Oskar och Ines och sen Ines syster och hennes kille och deras lilla son. Och ja, det kommer liksom vara så himla lugnt och vi kommer inte egentligen göra någonting särskilt. Utan vår midsommar ska vara, ta det lugnt, andas. Namaste. Jag ska vara sen. Okay. Hur som helst hoppas jag att ni tyckte dagens vlogg i alla fall var bra. Och så får ni jättegärna lämna en tumme upp. Och så ses vi snart igen. Och hörni, ha nu en helt fantastisk midsommar. Ni är bäst. Hejdå!